Gå piser, tid som kommet her I dag, og gå til død her hjemme. Jeg skal bjøre deg hjertelig velkommen av pisfond til Gøtsande, til pisen 2020, vi frastå. Det var ikke alt, men vi frastå. Oppa til der Jøkken taler, nå kommer vi til Jøkken Kampsdal. Omstøvner har vi først, vi ikke få helt til pisfond som vant. Men vannende får vi denne gode løtt og sammen her I sanden Høvastall. Av skrånene vil piserøa, gesterøa og innslå og underspill fra Foklefjøra Hotnorkester. Jeg halte vi færre bare I gångt, og vekkene pisene vil det Christian Bøkesvang som kommer å halde røva. Gjør så vel. Ja. Gå till det. Nu är det vi som stannar här. Det är inte allt som vi vant av, men som pott så flott året I telteposten, kanskje en mer hatgjørligt enn avår. Og I trojar har vi nog ikke hver et øren, beid blokker og frugårser. Vi tar knytt mångt tøtt vinnare på ånd, som vi være for løyve. For simnaren så gjerne, ja, tja som om fyra, trakka vi för första för inom döttnar av minnanskolan av Kampsdalen. Det var allt nytt och främmant. Vi kände få och visste inte vad det var vi nu får hjälpt vi. Från första dagen till skolan och Lorsla skolans just ett mäknar arbete jag finns trivna och hona vi har sett det. Så jag vi till det nu vi stannar över hållt andra piser av Gøtsande. Kommande dagarna för vi flocksvis och halt alta präkvandarna och minnas attra till tog vi nu I lien. Okkara tog av Kampsdalen I Nolio. För somme hur lagen vi lagt och groj. Ta där vi kom fram av mal, fram av en värra av loj torra. I nästa världen långt I action. Fjonnor, hur mjörskenlig tunkor och fjallbeira så värar. Ta hur vi gått, vi har något trickon och gå om bäklande. Bäg familj, vinon och läraren. Till vi tar av stolen vi nu komna mal. Framtiden skunder I jöknon och mjörsken horven. 104 piser vi nu som stand här I det. Samman. Men då vi ett ösne 104 anstakningar. För vi synar I bakgrund, vi synar I sjövo. Vi har flera förra donaljas och idrottarfolken och tonlögaren. Och kvant det och trojar har vi nu omgänges kvann annan och har så satt vi okkar imisko sövon och avon ruika geranste tjagornören. Till just dessa imisklögar som vi finner av kampstället som männa sociala förlögar okkara. Således vi ut I samfunnet kunna virka och föra samfunnsskutna av Nudjakels. Okkar höjmor I tann han I det takk om vi imisklögon. Och hur vi inte alltid gör samt om allt det just det som frasses rattor att huxa imisk och kunna vara imisk. Vi ger också demokratiska samhället till den heim som man blivit I det. Som Voltaire säger under franska kolonialismen det är inte fraste och vi tog som du säger men jag vill toucha för din rätta sida det. För 3 man om så för Geran Stavren som vi känner han I sår. Tan heimren som vi känner vi framgång och fer vi fotlar skruv och 24 för fullkomlig stopp. Det var tan heimsomfattande coronasmittan, kransasmittan som det mestur. Kort I heimen I verskfall. Tan sista skolatun som vi I Arabus och glett okkom till för appreciate. Hetta tog vi 17 årsök. Coronasmittan, kransasmittan kom som I väster vid Atlant om att göra av och möt. Men nu stannar vi där. Sankt Hansdag, midsommarsdag och fäktnast. Och så sviar nöjda vi blommor till uimäntan av glädje och kärlöga. Sviar nöjda händande blommorkrans
blåmo corona, til att minnas attra glädje och vän. Vän om bättre tøyer, för jag kan öll. Vän om att ösne vid, ju inte är åtta folk innan utrott och tönlög, innan politik och visande. Ja, att ösne vid är gå. Till det tror jag han stöjbaren som vid hatar allt av Johansök och det, Sankt Hans det. Han tror enda bådskap som en unglingur i Miestre grötte fra för 2000 år sedan. Hesum bådskapen livren. Hver den einaste människan hever videre, og det har øysene vid. For jeg vil ha kommet gøtesand, og det har vi vært nødt til strutst. Strutst for det som vi for 7 år sedan før vi holdt vi. Løyen er ikke vi løyt. Som vi har mistet en av tåra kære, men som har øysene funnet kærlega. Paul F. gav i 1942 iskingene og konto at tøyer hev ut. Fyrsta øren til leva såleis. Og konto at tøyer hev vid ikke kastet inn det, tar vi til av etnen av vunnet, så hun ikke rymte av seg. Det vil du mange akkurat yngsta kunne gjørst i jesun ungdomsåren. Men tøyen stender øyes det, og vi vil ha nødt til å kjempe bojere. I en heime vi atkjens trobeløyken og medstøven som vi til seg søgnaste tøyene har opplevd nok av vi vold, ofrie, økta og heter og her har trætt en av heimsomfattande pandemi hetta veri koronasmittan. Ta vil to allugal høyta artikken om at drøyma størst og at sikta høgt her i løyvnum. Tøy som amerikanske rapparen Kanye West så vel sier det, strempa etter stjøtten som du dekter lendet du en skutsk. Hetta vil du vita naturbreytene til å sagt ver en vanal jukkan til ikke blir til å lenda en skutsk. Bådskapen er til dyra bærer, til nemlig hetta jeg vil høyta artikken. Drøyme størst, til vi kunne se utrolig nekv, til vi setter nok fri eia. Mange teg i stora fyrtøyene som er koma. Eufrier, verulagsbrøytingar, individualisering og normløse. Hese vantar høyta geranste okkara. Folk som Vladimir Putin, Greta Thunberg og Jürgen Habermas. Tjeva folk kan ha reiant umyndan av i hvert de skal koma. Hesen øyten for okna stora. Men nu standa vi til. 112 nyklagta piser. Og tog i sige tikkum, øttest ikke fyr tøyene fyr framman. Tid det har vant okkom vel, og tid er i gau nåntum. Framtiden er i gau nåntum. Og til okkon, som nu er kommet til vea mot, og ikke vita seg loj, vi er ikke bensjen. Tid etter ikke byrjan på endan, men enden av byrjan. Godsykning og blyan byr ikke i ødlom tikkun av lusløy tikkara. Gløym ikke, framtiden er okkara, og vi får saman i fela av menna okkom og land okkara. Takk fyrir.
Vi tackar Christiane för rövna och vi tackar Hotnorkestern för läge. Och jag hade att omkvarve gör det inte mindre flott. Gäster är i kväll, det är inte bara en kväll. Hon är kläckt pisa av mina makamställe. Hon sitter så första skoj som lökningskvinna, som yngsta lökningskvinna näkrantøy. Och så är hon inte minst cirkus och dama. Jag ska bjuda Herre Pottstetter välkommen att bära fram röv. Gå pisser. För 8 år sedan hade jag min första skola av studentaskolan av Kampstallet. Jag minns väl känslorna som jag hade. Jag var öliga nervös, det kittlade i budgeten, men jag var också öliga spänt. För framme var en gerande staver och jag någon nutjon omkvarve, vi nutjon människor och en nutjon avbjörngon. Tror jag skjøttene stod akkurat här som tidstanta i det. Vi nutjar studenter hikko och hade någon samman med mina flocksfällor. Vi hade strutt samman för att nå mallinjerna. Heimeren la vi åpen för oss och det kändes som bara hovflöje sett i mörserna. Men min pisetøy kan inte sammanbäras vid stövna som tidigare i det. Nästan allt är örvise. Tycker pisetøy är inte ens det umiddag att hon får avera. Coronakreppan kom brottliga av oss, hållas vi visste om henne i flera veckor och åren. Allt för ett var allt stångt ner och ötsendt hem. Jag skiljer väl om det kan kännas orättvist, tjattikon. Tid av gold i en dyran personliga pris för krepparna som vi ötler i. Alle facknaren, jag hör till så tyna tjattikon, enda varsler, syster skoladier, heikvovarsler, pisefundsrunt det, och så inte minst sommare som plerar vara fullt av festivalen och varslon örvelse. Men håas facknaren och hatjarhaltene inte är ens och tittade vanta, så är siren den samme. Till samt nu är vi hickfen i höttnon och en uppleving och bindet det konsamman. Det är bara tid och tyckare arkenger och jag känner stövna att jag pisa mitt och i hese allhems farsötne. Hese siren är vunden och allt lövet sendt för framman. Titta finner jag präck och ska bruka satten i lövnon. Men minnes till att det som ständer i pronon definierar det inte. Karakteren är en lötomynt. Låt han inte taka räja av tyckon. Du tycker att vi är större än talet som ständer i pronon. Kommande tyna för att det få åtäljande råd och spurningar om framtiden om kvättigt atlatikon och när. Det är väldigt gott att sätta sig mål och att ha en stärska driv med. Men några människoliga enläkare har en stor tydning. Min råd till tikkon och en tog här stress och prestationsangst ger om sig och rikvevis börjar skolan och i samfunnet som helt är det till hese. Titta var inte skumt. Det skulle inte samarbeta tikkon vid dig som stand under linjen till knyta. Det kappas inte. Och det är större tydning kvossetid är det än kvättid är det. Vi nöjer oss inte att optimeras och att självrealiseras, coachas, visa toppavrik, renna showtare en tillber och att nå allt. Vi kunde inte allt, det ber inte till. Vi är inte perfekt, men det är faktiskt finast slä. Danske professoren i salarfröje, Sven Brinkman, säger således, läsliga omsett ur danskon. Om du också positivt kvänt den enaste det, arbetar harst, strämpar efter att vara bästa utgavan av självon, hever inspirerande folk rundt om det og ånga de gjør opp, så er ången mørsk fire hvordan trøtt du er. Vi kunne menne okken og bedre okken. Vi må også minnes at det er no-go. Løyvi er ikke en kapping, til vi vinner ången til endans. Vi skal ikke matas og kjipas i stie i mån til hva arbeid vi har, hvordan penger vi tjener, eller hvordan vel vi doa skapa en gode mynda av okra løyve av Instagram. Om vi väljer att fokusera på våra egenlikar och våra människolighet och det som faktiskt är vir i livet hellre än en eviga kapping, så tycker vi att vi sätter större pris på allt som är runt om oss och det som verkligen har tydning. Att leva som är vid timon som är runt om oss, att lusta och käkast,
att läsa och att lära, att vara förviden, att göra gott för ånder, att standa samman vid hemmen och ha det värre än vid, att standa upp för tog som vi halvt är rätt, och att det var det vi har standa fast vid. Och vi har strämpan efter mera och fokus på ur ötlån som vi gör, hur med annat först visar en heim och gör i vävlagskreppe, en heim vi växande ojavna, samflö här stresser en växande folkasjuka, en gerande sted här vi inte njóta vanliga lötnar till vi lever i konstanton FOMO, och ett samfälle som är så uppdelt att vi det via missa sammanhangskrafterna. Vi har varit sannliga törva att finna jaunvajna att. Coronakreppan, som tid alltid för att minnas, kan vanande lära oss och minna oss av sammanhangskrafterna i samfällan. Att vi kunde ta vi standa samman och ta vi det fel att göra det rätta och bästa för våra medmänniskor. Det som vi saknar om mest med vi var känt hem var inte att optimeras och att självrealiseras och att renna självtare, men det människoliga sambondene och egenläggande. Samveran, goda pratene, allt det stuttliga och det goda som hjälper oss och för oss att sucha det goda i livet. Tidren helt säljer argänger som vi finner till tandlärdomen vi i bagagerna. Bruker lärdomen väl och håller ju i resten av oss ta tid halta att vi börjar glömma natter. Om näkar kan bröta heimen så är det ungdomren i det och i framtiden. Gå pisser, hentan togen tickare, njótjana, hjärtaliga lukk vid pronon, alla bästa etno och gott flå kvar en tid så ända. Tack för det. Ja, tack för det. Ja, för allt att slå här. Tack för det goda röv nu får vi den närskaste önnen ända. Och jag ska tacka Ödlund som är mött upp här idag. Och så ska jag också tacka Ödlund som har fyllt till Malmö och har valt att strömma fonten. Och ja, så ännu en för tacka Christian för röv och tacka hotnorkestern. Och Fuglafjär hotnorkestern. Och så ska jag väckna nämningarna av kampstället sända en särliga och stora tackarhälsan till Poll och allt det runt om han för att det görs det bästa för att få en så gåan ända på detta som gör det. Vi tar oss lite åtje och lite till varandra. Men det har verkligen arbetat hårt för att vi efter omstånden skulle få en gåan ända och på dessa 3 åren. Hade vi alla rå i samma bate så kunde vi sagt att dessa 3 åren blev en rår utan enda sport. Men det här var Poll, VK, Randi VK, här var virkelig arbeid hårt for at vi da finner noe gode der, høyest alt. Og så skal jeg annars minne av at myndetøkker vil 18 år. Og først vil det felagsmynd, og så vil det floksmynder som vil tekne. Så vil det pisene vil være sant noen. Så ja, og finner ikke vel vi, så det går ikke kjøtt for seg, så vi slipper fra friste. Og helt. Vi får enda vid första örnen av Tjosansk. Tack för det.
Thank you.